das vattnen står still. Jag började sjunga här i kulturskolan när jag gick i femman för Gunilla. Innan det så spelade jag lite andra instrument också på kulturskolan. Och jag började sjunga opera när jag gick tvåan på gymnasiet. Högstadiet var lite tufft för mig. Jag visste inte riktigt vem jag var och så vidare. Och då var det väldigt skönt att ha kulturskolan dels så nära in på högstadiet. Och dels med så mycket aktivitet och så välkomnande. Så det var ofta jag gick dit och kunde slappna av och vara mig själv. Så det var jättebetydelsefullt. The kings of the earth rise up and the rulers they counsel together. Just nu så är jag här i Sunne för att repetera Händels Messias som jag ska sjunga bassolist i. Livet i Stockholm är annorlunda. Det är en stressigare miljö och jag märker själv hur snabbt man kommer in i stressen. När jag klev av tåget i Karlstad och skulle byta till Fryksdalsbanan, hur irriterad och stressad jag var på vissa som jag mötte för att de gick så långsamt och tog sån tid på sig. Men efter så där en halvtimme, en timme så var jag själv i det lunket. Imagine everything. Jag tror absolut att jag kommer återvända. Det tvivlar jag inte alls på. I alla fall så kommer jag nog skaffa något hus som jag kan komma tillbaka till och sitta och ta det lugnt bara.